Kasper presentatör. Hej allesammans. Hoppas ni förstår min dialekt. Alltså, extra över till engelska. Nej, det är det inte alls. Hur bygger man då ett bolag från 25 anställda till 2500 anställda? Då tar man ett bolag från 17-18 miljoner år 2000 till 6,5 miljarder 2016. Jag har varit med på en fenomenal resa. Jag brukar säga så, jag nämnde det för någon. Jag har sett den här filmen innan och jag vet hur en katt slutar. Och ofta så fallerar en sån här resa på om man har valt rätt område. Jag kommer tillbaka till det. Jag tror man har valt verkligen rätt område här. Det fallerar på exekvering. Och jag tror inte vi kommer fallera här på exekvering heller, för att det finns många av beståndsdelarna på plats. Vad var det vi gjorde på Qlik som var så förbaskat bra? Så att många av er, hur många använder Qliks programvara? Är det bara egen kuriosa? Då brukar jag säga att här är säljmöjligheter till säljarna som stod längst bak och lyssnade. Tips Martin och fråga sen hur många som använder det. Men i alla fall, vad vi gjorde på Qlik förbaskat bra, det var att vi tog vår tids absolut vanligaste råvara, data, och gjorde det till insiktsfull information. Och data har en skillnad mot gårdagens vanligaste råvara som olja. Det är ingen brist på data. Det kommer att bli brist på olja. Jag hoppas faktiskt den sista oljan blir kvar i marken. Jag är också intresserad av den sidan av investeringar, så cleantech. Och det blir mer och mer aktuellt med den debatt som pågår. Men vad vi också gjorde, som jag ser likheter i detta, det är att vi skapade för första gången ett verktyg eller en plattform för att få en holistisk syn på en verksamhet. Tidigare pratade om öar här. Tidigare fanns det informationsöar i ett företag. Folk var lyckligt ovetande om hur deras verksamhet faktiskt bedrevs. Vi brukade ta dem till olyckligt vetande, och de blev först rädda inför det faktum att är det så här illa. Men sen så kunde man ju åtgärda det, och i slutändan blev man ju lyckligt vetande. Det är en resa, jag kan beskriva den på olika sätt. Hur bygger man då ett sådant bolag som Qlik? Som jag ser många likheter med här på Frisk. Det första är givetvis att man måste ha ett förbaskat bra produkt, eller produkterbjudande, eller produkt och tjänst. Och hur enkelt beskriver man det? Ja, det måste vara bättre, snabbare, billigare. Sen kan vi klä upp det i Frisk på samma sätt. Du måste leverera klar kundnytta. Det som är intressant med Frisk här också, som inte vi gjorde på samma sätt, det är att du har involverat själva kunden, slutkunden, patienten, i hela kedjan. Något som andra branscher också har gjort tidigare, inte minst finansbranschen, där vi själva har tagit över vad våra föräldrar gick till ett bankkontor och betalade räkningar. Det gör vi helt automatiskt där hemma. Men vi får ingen ersättning för banken för det. Men vi är lika glada att göra det själv hemifrån. Slippa behöva gå iväg och betala räkningar eller göra andra ärenden som vi gör på nollan. Och det här går tillbaka i historien. Så ser det likadant ut i jordbruket. För 100 år sedan jobbade 100% av befolkningen i jordbruk. Idag jobbar 1% för jordbruk och producerar 100 gånger mer på grund av teknik. En annan viktig komponent som jag vurmar väldigt mycket för, som ett arbete som har påbörjat av Anna här, det är att jag tror att en bra beståndsdel i att lyckas med den här typen av resa, det är att bygga en företagskultur. En företagskultur som genomsyrar hela bolaget. Och här är Sverige helt unik när det gäller detta. För här har vi förstått att laget är viktigare än jaget. Här har vi förstått att delegera till människor och ge dem en frihet att göra saker inom ramar. Hålla dem ansvariga. Vi tror på konsensusdrivet beslutsfattande.
Ett av Sveriges absolut mest framgångsrika företag är byggt på precis samma grundpelare. Och det är inte Klick, utan det är IKEA. Vi har tittat mycket på IKEA när det gällde detta. Byggde vår egen kultur. Jag tror det är precis likadant med Frisk, att man ska göra samma här. Och varför det? Jo, för när du expanderar ut i världen så ska du anställa människor som passar i den kulturen. För med mindre än att Martin kan klona sig själv, och det har vi inte uppfunnit faktiskt, även om det är ett helt techbolag, så måste vi vara försäkrade om att de som driver kontoren ute i världen driver det på samma sätt som vi gör här. Så var det på Klick. Alla på Klick som anställdes skickades en vecka till Lund för att gå på Klick Academy. Det var vår brainwash. Där fick du en dos av kulturen och alla fick lära sig att sälja produkten. För jag är så stor anhängare av att alla i ett bolag av den här karaktären sysslar med försäljning på något sätt. Extern kund eller en intern kund. Du måste kunna representera teknologi och prata för. Vad vi också givetvis måste göra, det är att sätta upp en strategi och en målsättning framåt. Så presenterades här utav Martin. Men jag tror att här ska man vara osvensk. Du ska ha ett BHAG. Big, audacious, hairy goal. Glöm lagom. Det finns inte. Du måste tänka väldigt, väldigt stort. Du ska ju i ärlighetens namn säga detta att när vi satt ut på resan med Klick så inte tusan trodde vi att vi skulle nå till den storleken. Det var ingen som vågade drömma det. Men vi höjde ribban allt eftersom. Och jag tror möjligheterna här att bygga något väldigt stort är enormt. Och sen tror jag att det viktigaste när du har en enormt stor marknad är att du är fokuserad, eller jag brukar skämta med fransmän och så de kallar det för focus. Så kan tolkas som focus. Men vad jag menar med det är att likadant som att jag håller på att hjälpa Frisk att gå in i USA när vi tog oss in i USA. USA är inget land, det är en kontinent. Ta några få delar av det på östkusten till att börja med. Då har du bara 6 timmars tidsskillnad och sen förflytta det över landet. Fokusera på var det är mycket människor som bor, var det är knutet till var människor bor. Samma var det med oss. Vi räknade på, vi la vårt kontor i Philadelphia. Det kunde varit New York, det kunde varit Boston. Men vad är det som är viktigt där? 40 miljoner människor bor inom 4 timmars bilresa. Då tar det inte så lång tid att åka ut och besöka. Ledsen, men vi kommer inte att lägga kontor i Norrland, det är det jag försöker säga. Det har inget värde om du ska bygga detta. Martin berörde det också, det var samma för oss på Klick. Sverige är egentligen ingen intressant marknad. Det är en jätteintressant startmarknad. Det är en otroligt intressant marknad att testa någonting på. För går det åt skogen så kommer inte resten av världen se och höra det ändå. Men det behöver det inte göra. För den här marknaden liknar många andra. Det är en annan sak som jag har lärt mig på den här resan. Vi har öppnat kontor i 25 länder. Vi sålde produkten i 125 länder. Mycket genom ett partnernätverk. Jag är den största anhängaren utav diversifiering. Och min sista vän i världen heter Donald Trump. I det avseendet. Där är mycket större likheter att göra affärer mellan länder än där är skillnader. Även om min tyska organisation alltid sa till mig It's different in Germany, we are special. Och då sa jag, that's BS. Så är det inte alls. Det är mycket mer likhet. Du kan ta lärdomarna från en marknad som Sverige ut i världen. Du måste anpassa dig för det är lite annat regelverk. Det finns lite annat behov. Jag kommer ihåg när Mats ringde mig för knappt ett år sedan. Och jag var säkert rätt så njugg inför detta. Han är en förbaskat bra säljare för övrigt Mats. Men förtroendegivande. Och att jag är njugg av den anledningen att jag har den förmånen att få massor med erbjudanden om att investera och in i bolag. Och förutom att det ska vara
ekonomisk möjlighet att tjäna pengar. Inte för att jag behöver mer pengar, men jag är grovt tävlingsinriktad, säger folk runt omkring mig. Så vill jag vinna. Så vill jag också gå in i saker som kan hjälpa till att förändra världen. Och om man tittar, du var inne och berörde det Martin, om man tittar på health tech så kommer vi inte att klara av ekvationen och vårda de behov som för morgondagen. Jag vet inte om ni såg det, men förra veckan så presenterade World Economic Forum att 2020 så är det fler människor i världen över 60 år än det kommer att vara under 15. En skrämmande utveckling på det sättet. Och vi lever längre. Förhoppningsvis ska vi leva aktiva och hälsosamma längre. Men också den ekvation som det kostar. I USA kostar, som ni säkert känner till, vården kostar 10-11% i Europa tror jag, BNP i de flesta länder. I USA kostar det 18%. Så om ni tror här är effektivitetsvinster så kan jag bara berätta från min egen kontakt med vårdapparaten i USA. De är gigantiska. De lägger alltså nästan 100% mer på vård i USA. Och ändå så har inte alla fri vård. Eller tillgång till vård. Den siffran kommer 2040 om inget görs vara 28% av BNP. Som andra ord, då kan man inte kuta omkring och köpa vapen som man gör nu och leka världspolis på samma sätt. Man är tvungen att lappa ihop de man har där hemma. Det fångades jag också. Och det tycker jag är otroligt inspirerande. Men framförallt när jag fick höra någonting som Martin berättade och Mats har berättat. När vi åker ut och presenterar detta. Så 100 av 100 vill ha det. Så jag ska lämna er med att säga, jag tror inte man ska åka ut och göra ett proof of concept. Vi använder ett annat uttryck. Vi kallar det seeing is believing. När du ser det så tror du det. Och då fick vi en reaktion från kunden i regel innan. Och jag känner igen detta. Innan de har skrivit avtal och betalat. Så vi kallade det för, och vi sökte faktiskt varumärkesskydda det. The uncontrollable smile. Det är när någon försöker le till dig men hålla tillbaka det. För de vet att de ska förhandla med dig om priset på din produkt. Men de kan inte få känslorna att ta över. Det är samma du säger här. Och vi hade mycket roligt över det. För vi visste om att här inne så ville de köpa. Och sen skulle de bara hitta argumenten för att ta beslutet här borta. Tack! Jag tror du har några frågor till mig.